Hej, det här är rektor Vibeke Eriksson, Olofslunds och Nockebyhovs skolor. Här står jag på Nockebyhovsskolan tillsammans med elevrådsrepresentanterna som snart ska träffa mig. Det ska bli spännande att höra vad ni har för synpunkter att ge till mig idag. Höstterminen har börjat. Vi har kvar våra årskurs 6-elever på Olofslundsskolan. Det är väldigt roligt. Och de kommer snart att få sina första betyg. Och betygen sätter vi utifrån de kunskapskrav som finns beskrivna i läroplanen Lgr 11. Vårt utvecklingsarbete på våra fritidsavdelningar fortsätter också. Och just nu så är det fokus på de lokala pedagogiska planeringar som fritidspersonalen håller på att utarbeta för att barnen ska få en så meningsfull fritidstid som möjligt. Fritids är ju en del utav utbildningen enligt den nya läroplanen. Vår trafiksituation runt skolorna är lite rörig, framförallt på Olofslundsskolan. Därför så har föräldraföreningen gått ut med en uppmaning om bilfri oktober. Och det tycker vi i skolan är jättebra, så vi vädjar till alla vårdnadshavare att försöka att inte ta bilen när barnen ska lämnas eller hämtas på skolan, för det blir lätt rörig trafiksituation. Ja, nu ska jag snart gå in och träffa elevrådet här på Nockebyhovsskolan. Hej då!